Opief nummer 21. De största djur som någonsin funnits på jorden är blåvalen. Under de senaste 100 åren har antalet blåvalar minskat kraftigt på grund av jakt. År 1900 finns så många här valar. Och 100 år senare så finns det där. Så om vi börjar med de punkterna då, 0 och 239 000. En punkt. En annan punkt är 100 år senare, så det är bara 2300 kvar. Okej? Okay. Anta att blåvalar minskar exponentiellt. Det betyder att vi behöver y är lika med c multiplicerat a upphöjt till x. Bestäm vilket år det för första gången kommer att vara färre än 200 valar, blåvalar. Okej? Okay. Så vi kan tänka oss att det ska vara mindre än 200. Så behöver vi x-värde där. Men om vi tänker så att när y är 0 så har vi c lika med 239 000. Okej? Okay. Nej, när x är 0 menar jag, så y är c. Okej? Okay. Ursprungsvärde är c. Nästa. Då har vi den här punkten och då så har vi 2300 är lika med 239 000 multiplicerar med a upphöjt till 100. Så om vi dividerar båda led med 239 000 så får vi a upphöjt till 100 är lika med 2300 dividerat med 239 000. Tar vi upphöjt till 1 av 100. 1 av 100. Så får vi a egentligen nu är 2300 dividerat med 239 000. Jag vill inte räkna ut den här, därför att jag vill att det ska vara exakt. Så min funktion nu är y är lika med 239 000 multiplicerat med 2300 dividerat med 239 000 upphöjt till 1 av 100 sen upphöjt till x. Nu ska vi göra en olikhet. Här nu då. Skulle kunna använda en annan penna så att det blir. Så har vi 2000. 239 000. Multiplicerar med 2300. Dividerar med 239 000. Upphöjt till x dividerar med 100. Det ska vara mindre än 200. Det var den som vi färre gör. Okay. Det är den som vi skulle räkna. Så om vi dividerar båda led med 239 så ser det så här. 2300 dividerar med 239 000 upphöjt till x. Dividerat med 100 är mindre än 200 dividerat med 239 000. För att få bort x där uppe så vi behöver log till båda. Så har vi log där. Så har vi log där. Den ska gå ner nu. Så har vi x dividerat med 100 log av 2300 dividerat med 239 000 är lika med log, nej inte lika med, mindre än log av 200 dividerat med 239 000. Okej, okay. Så om vi multiplicerar båda led med 100 så har vi här då x log
av 2300 dividerat genom 239 000 än mindre än 100 log av 200 genom 239 000. Mm. Så om vi dividerar båda led med den här då, så får jag min x så här, är mindre än 100 logaritm av 200 dividerat med 239 000 dividerat med log av 2300 genom 239 000. Så. Och då får vi x är mindre än. Om vi skulle visa till er nu då skärmen hur man gör den, så här är den. Okej. Okay. Så ska vi ha 100 multiplicera med log av log där av 200 dividera med 239 000. Stänger jag den. Dividerat med log. Log. Parentes skriver jag där så att det blir 2300 dividerat med 239 000. Jag vill inte avrunda så att det blir det kan påverka svaret. Så fick jag 153 mindre än 152. 6 egentligen, så mindre än cirka 152,6. 152, om vi har 1900 plus 152 så får vi 2052. Men vi har ju lite till, 0,6 där, så det måste vara 1900 plus 153 istället. Så att vi får det året, vilket år vi vill ha. Inte 2052 i alla fall, det är 2053 ska det vara. Därför att vi har extra, om det bara är 152, då är det 2052. Men januari efter det redan 2053, så år 2053 skulle jag svara.